Linus heter jag alltså och är som sagt intresserad av språkpolitik. En mycket enkel definition av det skulle kunna vara någonting i stil med politik på språkets område. Men man förstår direkt att så enkelt är det inte, därför att språkets område, som vi redan har varit inne lite på här, det är inte ett politikområde på riktigt samma sätt som, låt oss säga, vård och skola eller invandring och integration, vetenskap och högre utbildning eller så, utan snarare, och det är väl det som gör språkpolitik så intressant, så är språk något som så att säga skär genom alla dessa områden. Sen kan man förstås ändå välja att ha allmänna språkpolitiska mål. Det kan länder ha och det kan en union ha av typen EU. Det här har vi redan hört en del om. Det finns alltså en typ av devis förenad i mångfalden. Det finns språkkunskapsmål för unionens medborgare med mera. Och jag är av åsikten att språkpolitik ska synas kritiskt. Vi fick ju en salva här alldeles nyss, så jag behöver kanske inte fylla på så där värst mycket mer. Men naturligtvis är det så jag tänker på det här. Vad är det för typ av mångfald? Vad är det för typ av flerspråkighet man föreställer sig? Vad ingår egentligen i modersmål plus två och så vidare? I vad mån är de europeiska? Och så vidare. Så det kan resultera i frågor av typen, är det frågan om att värna språkliga minoriteter eller hylla den idealiserade europeens språkliga repertoar? Och sen kan man undersöka det. Det är inte riktigt vad jag ska göra idag. Däremot så har min vinkel ungefär denna. Ett typ av stresstest för en viss språkpolitik. Det är att undersöka hur den realiseras eller förverkligas i andra politikområden. Till exempel forskningspolitik. Och då kan man ställa en fråga av typen, har den flerspråkiga europeen nytta av sina språkkunskaper inom vetenskapen? Eller hur manifesteras EU:s vision om språklig mångfald i forskningen? Och om forskning finns det mycket att säga. EU satsar rätt hårt på forskning. Det har flera av er nog uppmärksammat. Det här mest kända programmet som heter Horizon Europe har en budget på 95,5 miljarder euro. Och nu är det tur att vi har en budgetman här. För när jag skulle få in hur mycket det är i nollor så blev jag helt trött. Men jag tror att det är så här. Det är alltså nära nog en biljon. Det är ganska mycket pengar. Och man kan fundera på varför man lägger så mycket pengar på någonting. Och tittar man då på EU:s forskningspolitik så är det mycket formuleringar av typen tackla samhällsutmaningar, generera samhällsrelevant kunskap som stöttar beslutsfattande, förhindrar faktaresistens, den typen av språk. Och det låter ganska mycket för mig som en typ av slags manifest för en flerspråkig vetenskap. Men då är det så att det här med förenade i mångfalden är ganska frånvarande när man tittar på EU:s forskningspolitik ur ett språkpolitiskt perspektiv. Man kan fråga sig, är det så att flerspråkighet är bra på nästan alla sätt utom i just vetenskaplig publicering? Jag är inte helt säker på det. Och det är inte heller så att EU inte har synpunkter på hur vi kommunicerar forskning. Däremot så är det som är mest inne nu. Det är alltså öppen vetenskap, open access. Det finns organ som mäter hur pass mycket av EU:s forskning som publiceras open access, och 83%. Det är en hög siffra. Och det ser man som väldigt positivt. Samma tjänst här. De har tillgång till en enorm databas där man också kan titta på språk. Och det är alltså då inte så. Jag slog lite i den mellan 2017 och 2021. Det finns publikationer på franska och det finns på italienska och det finns på tyska. Sådär. Men det finns också på engelska,
ganska många faktiskt. Och det är intressant att det är så. Och vi har varit inne på det här lite grann. Att, eller förresten, jag väntar med det. Därför att den här bilden kan man nyansera rätt mycket. Därför att riktigt så där enspråkig är inte vetenskapen. Och ganska nyligen här kom den jättespännande studie full av siffror som pekar på någonting som vi redan visste. Nämligen att det finns stora skillnader mellan discipliner men även länder. Och det vetenskapsområde där andra språk än engelska fortfarande håller ställningarna bäst. Det skulle man kunna kalla humsam eller humanvetenskaperna. Den här studien då, de har tittat på alltså 50 000 forskare mellan 2013 och 2015 i 7 europeiska länder, visar då att det är strax under 40% av artiklarna som är på engelska totalt sett, men att den andelen är mycket högre i de nordiska länderna än vad det är till exempel Polen och så. En annan sak de visar, det är att i hela materialet så finns det en grupp som publicerar sig bara på engelska. Också bland humanvetare. Och det finns också en grupp som publicerar sig bara på det lokala språket eller nationalspråket. De är ungefär en tredjedel var, de där två. Men det ser annorlunda ut i till exempel Norge. Där det är 60% bara engelska. Men mönstret är så att ett litet gäng publicerar sig bara på engelska. Ett litet gäng publicerar sig bara på det lokala språket. Och de flesta på de två. Men det är väldigt mycket två här. Antingen är det en eller är det två. Och Danmark är väl ett bra illustrativt exempel här. Det är alltså enligt den här studien 57%. De har publicerat sig under den här tidsperioden på ett språk. På två språk är det 41%. Och på tre eller fler språk är det 1,8%. Så vi har här, och här är källan. Gå in och läs den. Väldigt spännande. Och open access förstås. Så vi har här en intressant situation. Sverige är inte med i den här studien. Men jag kan ta gift på att Sverige ser rätt likt ut som de andra nordiska länderna. Och det är mycket annat som också är likt i Sverige. Inte minst när det gäller hur man pratar om flerspråkighet som vision i relation till hur det realiseras just i detta vetenskapsområde. Vi har, som jag hoppas att ni vet, en språklag från 2009 som säger att svenska är huvudspråk. Men den är också flerspråkighetsinriktad. Inte minst har vi 5 nationella minoritetsspråk. Men så är det då vetenskapen. Och där dominerar engelska mycket stort. Det finns disciplinskillnader och så. Men det är någonting i stil med 9 av 10 doktorsavhandlingar som skrivs på engelska. Och den där senare utvecklingen är ganska ivrigt påhejad då under parollen internationalisering. Och det är en sån sak som ofta då påpekas. Den paradoxen att enspråkighet, om det är engelska, är ett mått på internationalisering. Vilket man ju skulle kunna tänka lite annorlunda kring. Men så är det. Engelska betyder internationell och vice versa. En intressant sak här är att parallellt med den process som vi hade för att få till stånd den här språklagen så fanns det ju då inom den forskningspolitiska diskussionen en process som egentligen syftade till att stärka engelskan ännu mer. Skapa kraftfulla incitament för att öka aktiviteten på den internationella publiceringsmarknaden. Så en typ av preliminär slutsats man kan dra här är att både i Sverige och i EU så är så att säga prat om flerspråkighet viktigt. Men när det ställs jämte andra lite hårdare prioriteringar av typen vetenskap som en global praktik där det finns en konkurrenssituation med USA, med Asien, så väger flerspråkigheten ganska lätt. Är det då så att detta inte har alls fått någon kritik?
Nej, så är det inte riktigt. I Sverige så finns det, har det funnits i 30 års tid en diskussion där språksituationen i vetenskapen har kritiserats. Ganska ofta av språkvetare, och därför så har kritiken inte sällan varit så att säga språkvetenskaplig. Man har till exempel pekat på vad den här utvecklingen kan tänkas leda till för nationalspråken. Låt oss säga, svenska termer utvecklas inte. Svenskan förlorar på andra sätt uttrycksmöjligheter, blir oanvändbar för komplexa ändamål och så vidare. Den diskussionen handlade ganska mycket om ett begrepp som heter domänförlust, som väl används betydligt mindre, kan man säga, nu för tiden. Kritiken var väldigt viktig för att just lagfästa svenskans ställning, men den har förstås inte alls lett till någon slags förändring när det gäller språkval i publicering, och språklagen har heller inga anspråk på att kunna reglera vilket språk som forskare använder i publicering. Det faller på forskningens frihet och sådana saker. Och i det ljuset tycker jag att det är lite intressant att det har kommit upp en nyare typ av kritik på europeisk skala som heter Helsingforsinitiativet för flerspråkighet i vetenskaplig kommunikation. Det drivs då inte av språkvetare utan annat folk. Ja, åtminstone är det inte så att kritiken blir teknisk och språkvetenskaplig och handlar om register och stilskillnader och så, utan lite mer kanske kunskap skulle man kunna säga. Så här skriver de: forskning är internationellt, så vill vi ha det. Flerspråkighet håller lokalt relevant forskning vid liv, värna den. Att sprida forskningsresultat på ditt eget språk har inverkan. Stöd det. Det är livsviktigt att interagera med samhället och dela kunskap bortom den akademiska världen, främja det och så vidare. Man hoppas då att organisationer, universitet och kanske forskningsfinansiärer ska underteckna det här, och det är rätt många som har gjort det. Det har bara funnits sedan 2019 eller så. Kolla in den sidan. Den finns på väldigt många olika språk förstås. De har då ett typ av manifest som exempelvis säger såna här saker: stöds spridning av forskningsresultat till förmån för hela samhället, vilket man kopplar ihop med exempelvis meriteringssystem och liknande. Värna nationella infrastrukturer för publicering av relevant, lokalt relevant forskning. Främja språkmångfald i forskningens bedömning, utvärdering och finansieringssystem. Den typen av kritik finns här, eller den typen av uppmaningar. Det ska bli spännande att se vad som händer med det här. Jag har fortfarande inte riktigt bestämt mig för om jag tänker på det här som att det egentligen är för flerspråkighet eller om det är för att värna nationalspråken. Den frågan är alltid lite svår i de här diskussionerna, och inte sällan så har kritiken mot internationalisering varit tämligen nationellt orienterad, för att uttrycka sig lite politiskt korrekt. Några slutord från mig om detta. Apropå då underrubriken för den här konferensen: flerspråkighet i politik och praktik. Alltså en sak som jag tror, och som är ganska, så att säga, det är många som säger nu, det är att vi måste på något sätt börja ifrågasätta idén om forskning som global tävling och ha en lite mer bred diskussion om varför vi har forskning och vad det är vi tänker oss att forskningen ska leda till och vad det i så fall har för konsekvenser på hur vi ska kommunicera den. Nyckelordet här är ju det utmärkta ordet avnämare. Det är inte helt trendigt, men det är ett väldigt bra ord. Och länge, länge, länge så har man tänkt sig att forskningens primära avnämare är andra
forskare. Så till exempel mitt genomslag som forskare, mitt citeringsindex, det är ju hur mina kollegor citerar mina texter. Och dessutom så spelar det ingen roll om de säger att jag är smart eller dum, för jag får ändå en citeringspoäng. Så där. Men alltså det säger förstås någonting om min forskning, men det säger inte så mycket om vad det har för egentliga effekter utanför forskningen. Jag tycker också att vi skulle kunna bli lite bättre faktiskt på att nyttja forskningspolitikens egna deviser. Öppen vetenskap, nytta, relevans, samhällsutmaningar och även internationalisering. För att faktiskt argumentera för språklig mångfald. Det tror jag det är viktigt. Och sen slutligen så behöver vi mer forskning om forskning. Det vill säga rätt mycket av hur sånt här fungerar, det vet vi inte. Det är extremt komplext. Hur når egentligen forskningen fram till beslutsfattare, eller hur blir den egentligen verkningsfull? Det är naturligtvis en fråga som inte bara språkvetare ska hålla på och tänka på, utan det är ju kunskapssociologiska stora och jätteviktiga frågor som jag tror att vi bör ta på allvar. Och vi är några som har försökt på slutet här. Vi har ett projekt som på svenska heter Universiteten som samhällsbyggare. Men på engelska, Making Universities Matter. Jag tycker den engelska är bättre. Den säger faktiskt mer om vad det här projektet handlar om. Nämligen betydelsefullheten av de här institutionerna som vi pumpar in väldigt mycket pengar i. Vi har alldeles nyss, nu i år, gett ut en bok som handlar om, försöker åtminstone ta lite grepp om hur särskilt humanvetenskapernas kunskap sipprar ut i samhällena, hur den förändrar saker och hur man kan tala om en rad olika saker som är icke-tekniska som vetenskapens innovationer. Vi kan prata om modersmålsundervisning till exempel som en effekt av humanvetenskaperna, och vi kan studera exakt hur det gick till. Och med det så är jag klar.